Arja Andersson, tja-la-la-la-la. Uss! Arja Andersson, tja-la-la-la-la-la-la. Arja Andersson. Boom, shakalaka, alla där ute i cyberrymden. Ja, idag ska vi prata om Arja Andersson och hennes syn på framtiden. För häromdagen så pratade hon i SVT efter hennes käbbel i Almedalen. Hon sa i SVT att hon vill hissa den svenska flaggan på varje torg i vårt land. Och det ska betyda någonting. Ja, där håller jag fullständigt med dig, Magdalena. Vi är överens. Vi ska slänga alla jävla regnbågsflaggor och NATO-flaggor och Palestina-flaggor och övrig skit och hissa den svenska flaggan. Vi befinner oss faktiskt i Sverige. Ingen EU-flagga heller. Usch! Ner med den skiten och upp med den svenska flaggan. Är vi överens, Arja Andersson? Är vi det? Eller är det bara floskler som vanligt, va? Inom sosseriet och för den delen politiken. Jag misstänker att det är vad det är. Du säger det ska betyda någonting. Vad ska det betyda, Arja Andersson? Och hur ska det komma till den här betydelsen? Va? Ska det betyda att Arja Andersson? Nej, vad fan säger jag? Det är ju du det. Ska det betyda att alla här i Sverige ska känna att de vill dö för Sverige, det svenska folket och den svenska kulturen om de behöver det? Är det det ska betyda, Arja Andersson? Du pratade om att det ska kännas i hjärtat att man är svensk. Ja, men hur ska du komma dit, va? Ska de här 2,5 miljonerna som inte är svenskar och absolut inte känner att de är svenskar heller, ska de se de här svenska flaggorna och känna att det betyder något för dem? Hur ska det bli på det viset? Va? Hur? Fundera på den saken och svara. För det är bara floskler. Det är bara floskler. Inget annat. Vad säger du? Tror du att Arja Andersson har blivit patriot? Man kan ju faktiskt vara det inom multikulti. Exempel på det finns ju i USA. Där är de ju patrioter ganska ofta. Och USA är ju multikulti. Men jag vill inte att Sverige ska bli USA. Jag vill att Sverige ska vara Sverige med den svenska kulturen. Det är vad jag vill. Är det vad Arja Andersson vill? Swishar, nu säger jag det igen. Skicka runt till vänner och bekanta och skicka det gärna till alla sossar. Särskilt Magdalena. Så de svarar i kommentarsfältet och svarar du med. Skriv vad du tror att det innebär det här att
Magdalena vill hissa den svenska flaggan på varje torg. Vill hon verkligen det? Eller är det bara floskler? Och vad innebär det att hon säger att det ska betyda något? Mm? Klicka gärna på att du gillar. Och vill du stödja mitt arbete? Nu pratar jag lite som Jönsson här. Då kan du gärna göra det. I så fall är jag tacksam om du swishar en peng till 0730 467053. Batum! Pssch!